Svenska kraftnät har meddelat att det kan bli aktuellt i vinter att tidvis stänga ned elförsörjningen i södra Sverige. Detta på grund av en befarad elbrist under vintern. Mattias Bäckström Johansson, du är energipolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Kan du förklara för alla oss vad det här egentligen handlar om? Ska man stänga ned elförsörjningen i södra Sverige? Ja, det är ju tyvärr det som vi riskerar att behöva göra den här vintern efter att ha lagt ner det fungerande kärnkraftsreaktorer, efter att man har straffbeskattat kraftvärmen, haft miljöprövningar som är allt för långtgående mot vattenkraften, så har vi nu problem med den elproduktion som har förmågan att leverera el när vi behöver den. Och där regeringen uteslutande har ju förlitat sig på framförallt vindkraften, och där vi inte vet att om den är tillgänglig när vi behöver elen. Och som en följd av det här så har då Svenska kraftnät börjat med att förbereda för det som är då roterande avbrott eller en elransonering, vilket kommer innebära i klartext att det finns en stor risk för att vi kommer ha planerade strömavbrott för att vi har en akut effektbrist. Mm. Och den här akuta effektbristen, vad är de olika orsakerna? För olika partier, olika politiker hänvisar ju här till olika orsaker. Kan du bena ut lite grann det? För det finns ju flera faktorer som spelar in tydligen. Ja, det grundläggande problemet det är ju att vi måste ha tillräckligt med el när den behövs och att den produceras just då också. För att el är inte som andra varor, den kan inte lagras i större mängder. Vi har möjligheten med vattenkraften i Sverige, men nu har vi lagt ned så mycket kärnkraft, kraftvärme och även en del av vattenkraften till följd av de här miljöprövningarna som gör att vi klarar inte av vår elförsörjning längre i Sverige vintertid när effektbehovet är som störst, utan då är vi beroende av import från våra grannländer. Och där så har de en liknande situation att de kan inte heller exportera, utan de räknar med import vid de här timmarna. Och då när de länder som har satt sig ett stort beroende till Ryssland och den ryska gasen riskerar att inte ha tillräckligt med gas, ja, då kommer det bli mer eller mindre risk för en fullständig kollaps i delar av Europa för att elen räcker inte till. Och där så har ju Sverige indirekt gjort sig beroende av den ryska gasen när man har lagt ner välfungerande kärnkraft som vi hade kunnat ha och hade tidigare med relativt låga elpriser även när det var kallt. Men nu får vi skyhöga elpriser och risk för att vi inte ens har el när vi behöver den som mest. Hur unikt är det här? Har det här hänt? Har något liknande hänt i Europa i modern tid? I Sverige så har det ju aldrig hänt någonsin, vilket gör att det här är väldigt anmärkningsvärt, och att den här regeringen med Socialdemokraterna har med berått mod ändå försatt oss i den här situationen där vi de mest södra delarna av landet riskerar med över 40 timmar där effekten beräknas riskerar att inte räcka till, och där man kommer vara beroende av att då ha planerade strömavbrott för att ens kunna få det att gå ihop. Och det här får ju en brutal effekt på näringslivets konkurrenskraft med industrier som förmodligen behöver stänga ner för att elpriset är för högt. Det kommer kosta arbetstillfällen, skatteintäkter där vi alla blir fattigare, men för hushållen så handlar det om att kanske inte kunna laga mat när man behöver, inte värma sina bostäder när det finns behov eller göra de aktiviteter man har tänkt sig hemma. Att behöva planera leva sina liv efter vilka förutsättningar vi har med vädret, och det är ju en skrämmande utveckling som måste brytas. Nu går vi in i en valrörelse. Om Sverigedemokraterna skulle få inflytande över regeringspolitiken efter valet, vad vill ni göra på kort sikt inför vintern 2022-23? Tyvärr så ska man säga att de långsiktiga åtgärderna kommer att dröja för det som mer permanent tar oss ur den här situationen. Men det som kan göras här och nu, det är ju framförallt att se till att den kraftvärme som regeringen har straffbeskattat, den kan vi se till att med mothandel se till att den är i drift i betydligt högre grad. Det är nästan 2000 megawatt det handlar om. Vi kan se till att stoppa den miljöprövning som pågår för vattenkraften och se till att vi då frigör nätkapacitet för att åtminstone säkra Sveriges behov utav billig el under vinterhalvåret, och kunna i bästa fall då se till att vi inte hamnar i en situation där vi riskerar den här typen av planerade strömavbrott. Och på längre sikt, vad behövs göras här? Ja, det är ju framförallt mer planerbar kraftproduktion, att bygga mer kärnkraft, se till att vi klarar av vår egen elförsörjning, att vi inte är beroende av andra länder, och framförallt att vi indirekt inte gör oss beroende av rysk gas, vilket den här regeringen har gjort. Mattias Bäckström Johansson, stort tack! Tack!